Ni är redo att tyda och köra, mina herrar. Jajamensan. Jajamensan. Då säger vi god helg och välkomna till Filmsnäket, Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt ska vi prata om Kingdom of the Planets of the Apes. Nej, Kingdom of the Planet of the Apes. Inga planets. Nej. Varför är det så mouthful? Ja, det är en lång titel. Kingdom 4, Apes 4. Säger. Eller den fjärde Planet of the Apes-filmen. I den nyare delen av filmen, om man inte räknar de gamla. Det är väldigt komplicerat. Ja, det är sant. lot of apes movies. Yes. Många lots of apes. Anyway, innan vi pratar om Kingdom så ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Där ni kan prenumerera på vår kanal. Jep. Kul att se att ni är och lyssnar där och så. Är det första gången ni hittar till vår kanal så glöm inte att prenumerera, gilla och dela med era filmkompisar där ute. Det är det enda sättet vi kan växa på och vi är som alltid evigt tacksamma till er som gör det här för oss varje vecka och som delar oss och snackar med era kompisar. Alltså, ni ska in och lyssna på Filmsnack för det är där det händer. Så stort tack till vår fantastiska bas som finns där ute. Okay. Peace. Annars är vi på TikTok, på Feja, Spotify, Instagram, Soundcloud, X, iTunes. Nice. Yes. Tjusigt. Så jävla bra alltså. Fancy. Ja. Det är bara för att jag banglade titeln så fick jag det här. Ja, det tar igen det här. Kan inte få allt rätt här. Nej. Nog om det. Låt oss för guds skull börja prata om Kingdom of the Planet. Of the Apes. Man kan inte säga det snabbt. Liksom. All right, vad tyckte vi? Det här är ju som sagt färdig. Jag tycker verkligen om den här nya trilogin. Jag tyckte denna kändes exakt i samma vein och det känns som en, liksom en uppföljare trots att den inte har jättemycket med de andra att göra på det sättet. Men fortfarande väldigt samma stil och samma känsla liksom. Och jag tyckte den var cool. Ja. Absolut, det var en häftig bio, det var alltså en biofilm värd att se på bio. Ja, det tycker jag med effekterna och sådär tycker jag. Och som du säger, det är ju en uppföljare. Alltså även om du kanske inte rent handlingsmässigt måste ha sett dem tidigare så gör det väldigt mycket för alltså världen och särskilt då loren i denna. Om man har sett de äldre trilogin då. Så att det tyckte jag var bra. Det kändes som en naturlig uppföljare. Och detta är väl tanken att det här ska vara den första filmen i en ny trilogi, eller till och med, kanske till och med sex filmer. Vi får se hur långt det går. Att de har planerat att göra 9 totalt i den här nya. Och då är detta film 4 då av 9. Så att vi får se. Men jag tyckte också den var riktigt cool. Alltså, det är sjukt bra effekter, jättebra skådespelare, tight story som flyter på väldigt bra och naturligt. Jag var underhållen från början till slut. Jag har också gillat de här nya filmerna och jag gillar väldigt mycket originalet också från 68, den kom med Charlton Heston och sånt. Den såg mycket så här tonårstiden, jag gillade den mycket och den andra filmen där och så tror jag så tredje, men jag har inte sett alla av de gamla, det fanns en tv-serie och så också. Men sen tyckte jag det var en ganska häftig nystart när de började med de här, alltså vi pratade om den tidigare trilogin till de här nya filmerna med Andy Serkis, det var ju såklart mästaren när det kom till allt vad motion capture, teknik och allt vad det är. Han är ju fenomenalt duktig där från Gollum-tiden och sen med Apernas planet och så vidare. Och det är också en trilogi där man följer hans karaktär Caesar, nu har ju Caesar. Och han har ju en liten journey där och då har vi ju liksom tre lite fristående filmer, de hänger ihop men storyn är mer contained till varje film på ett sätt och så bygger liksom naturligt vidare framåt och så. Och Caesars resa. Och sen så avslutas ju den trilogin ganska bra tycker jag. Och denna nya börjar ju långt fram i tiden efteråt. Vi får lite så här var det förra slutet men sen så är vi långt fram. Och det tycker jag är bra att vi, om vi nu ska göra en ny trilogi eller hur många det blir, att vi skapar rent lite grann. Vi gör som en fortsättning på ett sätt men samtidigt så har vi nya karaktärer och så för
publiken. Och nej, jag gillar den också. Jag tycker dessa filmerna är väldigt fantastiska, just som vi var inne på med specialeffekterna. För det är fantastiskt vad man kan göra med motion capture-teknik idag. Och de här aporna känns ju så verkliga. Mm, och det gör att filmerna, för mig får de ett stort hjärta på något sätt. Alltså så här vad de här aporna går igenom och så. Och nu är de i en liten annan sits här, för nu är det ändå aporna som härskar på ett sätt över planeten. Ja. Och så i slutet på den förra trilogin så börjar det här viruset sprida sig bland människor, att de tappar rösten och de blir dummare och så här, de försvann lite så här psykiskt och aporna tog över. Men så här är vi ändå i ett läge när aporna mer dominerar världen, och det var väldigt snyggt också hur de gjort hur naturen börjar ta över då städerna och så här. Det är väldigt tjusigt sån world building som vi har varit inne på. Så det gillar jag också. Den är ju en liten längre film, ja, den är 2,5 timmar ja. Något sånt, den tar ju sin tid i början. Jag kan tänka mig att vissa kanske tycker det är lite för långsamt. Ja. Jag tyckte inte det kändes så, för du får rätt mycket action tidigt i den. Och sen så kan jag väl önska att vissa karaktärer hade fått lite mer utrymme med tanke på hur lång filmen är och sådär. Jag gillar skurken, gillar jag den här, men han hade gärna fått lite mer utrymme och så i den. Men framförallt så har vi i alla fall relativt okända, tänker jag, de som är röstskådisarna och motion capture till aporna och så, som är fantastiskt verkligen. Duktiga, jättebra, verkligen. Ja. Väldigt, väldigt bra rollprestationer där och så. Och sen har vi hon Freya Allen också, som är en mänsklig karaktär bland alla de här aporna. Och hon är ju mer känd från Witcher-serien, hur de spelar Ciri och så. Som jag tyckte också, för du måste ändå representera oss, publiken, på ett annat sätt lite grann. Jag gillar lite vad storyn gick med henne, att det kanske inte var den där uppenbara vägen och så. Men vi får en bra liksom äventyrsfilm, det är bland annat action, vi får mycket tid med aporna också, liksom, så vi bygger världen och mellan dem och så. Och den har, som ni säger, samma känsla som de andra och så. Jag tyckte nog de andra var lite skarpa när det kom till manus och för den här framåtdrivet i storyn. Denna tar sin tid lite grann, när storyn kanske borde rulla på lite snabbare där i början och så. Så lite sådana saker i den. Men jag tror, gillar man de andra så kommer man definitivt gilla denna också. Jag kan inte tänka mig att du blir besviken på denna. Om du gillar den tidigare trilogin. Så en välgjord fortsättning. Och sen är ju den definitivt mer designad att starta en trilogi. Ja. Så detta är verkligen början på någonting. Snarare än den har sin egen lilla story, men den bygger ju väldigt medvetet framåt till en ny film senare som kommer också. Så vi får väl se om den gör succé. Det har nog redan gjort, vad jag har läst, att den har hade den största öppningen av typ någon av dem. Ja, men vad bra. Så att, det går ganska bra. Men det jag tänkte säga, att jag gillar ändå, och det gillade jag även med den gamla trilogin, är ju då att att de här storiesarna är lite mer så här långsamma, lite mer karaktärstyrda istället för, alltså man skulle tro att de kunde vara bara så här dumma actionfilmer, men det är de inte, utan de tar sin tid och de har karaktärstunder, och jag gillar ju det här med när de bara använder sign language. Alltså, nu pratar de ju mer i den här filmen än i de förra, men där är ändå en hel del teckenspråk där man får läsa text. Jag gillar det. Jag tycker det är alltså så att de vågar göra sånt i dagens liksom klimat där det kan inte så här, så tycker jag att Apes-filmerna är liksom så här, de vågar ändå köra på sin liksom vision utan att försöka dumma ner det till publiken. För det kände jag att, alltså, kommer denna vara likadan där? För det är vissa av de äldre som är jättemycket bara, alltså, sign language, för de har inte lärt sig att prata än. Liksom. Ja, precis. Och jag ville liksom inte riktigt att de skulle förlora det i denna. Och jag var väldigt glad att de hade med mycket av det, även om de pratar mer. Så. Jo, men som sagt, de behöll mycket traditionen från det och så. Och denna storymässigt, så jag vet att Wes Ball, som har regisserat den här filmen, när han tog från Apocalypto, Mel Gibsons film då från 2006, som inspiration, alltså storymässigt, man kan säga att de är liknande uppbyggda, alltså vad det är som sker som pushar handlingen framåt, alltså man får först följa då liksom då Noah i familjebyn liksom, typ så här, och sen händer dåliga grejer där, och sen blir han
själv och ut på ett quest, precis som jag Apocalypto liksom. Ja. Så det, ja, det är en ganska, och det är en ganska bra storystruktur tycker jag. Man blir liksom engagerad typ i det. För vad du har också jämfört med de andra första trilogin, det är liksom, det är ju aporna tillsammans strong, det här klassiska, och så är det ju mot människorna som är grymma och kallar sig och de, det är med, ja, det är ganska mörka filmer på sina ställen och så, men det är den här kampen mellan dem. Här är det ju intressant att se, tycker jag, eftersom nu aporna är alltså dominerande, att det ändå har blivit liksom olika läger, olika alltså kulturer, olika stammar eller vad man säger också här, så vi får lite kontrast däremellan och så, för att och just att nu är det ju långt fram i tiden där de gamla slutar, men liksom att Caesar som var deras ledare och han hade en vision och väldigt så här tydlig ledarroll, att sånt kan ju också misstolkas av olika grupper och så vidare, och det tycker jag är lite intressant. Jag hade gärna fått gå in mer på, kan jag känna också, med skurken här och så lite kontrastet det här lite och så. Mm. Jag gillade verkligen Owen Teague då som Noah. Jag tycker han gjorde ett jättebra jobb. Verkligen, jag blev verkligen alltså liksom engagerad i hans karaktär liksom. Och bara liksom, de är så pass snyggt gjorda att du verkligen liksom bara så här köper det till 100%. Och Kevin Durant då som Proximus Caesar var också väldigt, väldigt bra. Ja. Vi gillar Kevin Durant, han var ju med i Lost lite. Men the star för mig var ju Raka. Ja, Raka. Den här orangutangen då, röstad av Peter McCann, som är Bordes i Orville. En fantastisk karaktär. Jätterolig. Jättebra röst. Och han gör ju mer, alltså så här, han spelar ju den karaktären. Ja. Men det är ju mycket röst. Den är ju full makeup liksom. Så att det är ju mycket röster. Men just Raka-karaktären här var väldigt bra. Ja, han var klockig. Jag tyckte han stal alla scener han var med. Och väldigt så här, väldigt, väldigt bra karaktär. Jag gillar lite, som ni var inne på, med Noah också som den här schimpansen, liksom huvudkaraktären lite grann, att när Caesar var mer liksom en tragisk karaktär i de andra och blev liksom härdad av erfarenhet, så är ju Noah väldigt så här naiv när filmen börjar liksom. De lever i sin lilla skyddade by och de har, upp, alltså, så här, har ju örnar och så är det Eagle Clan lite grann så där, så de tränar och föder upp och lite så de, som sagt, alla klaner har lite distinktioner och sådär, och jag tyckte det går väldigt bra från det naiva till oj, helt plötsligt krockar verkligen verkligheten in i alltihopa och så, kickar igång storyn och så. Ja, nej, alltså jag tyckte inte alls, alltså den är ju, den var ju lång, men jag personligen tyckte verkligen inte den var tråkig någon gång. Nej, jag just för jag tyckte den hade en väldigt, alltså den hade en sjukt bra stämning i sig. Alltså en lite såhär tryckande liksom allvarlig stämning, och dialogen kändes också liksom lite mer sådär. Jag vet inte, det bara hade liksom en sån känsla som verkligen fångade mig liksom. Jag liksom bara, I'm intrigued, jag vill veta mer och jag vill höra mer och jag vill liksom bara vara i den här världen och bli liksom bara mer och mer liksom excited. Och det som jag tyckte var intressant var just också hur Caesars liksom ande påverkar storyn på väldigt många sätt, att han har nästan blivit som en, alltså, religiös figur. Och då, precis som på riktigt, så kan det tolkas och användas på olika sätt. Och det gör du också i den här filmen, vilket jag gillade också. Tyckte det var bra sätt att få in de gamla i det nya, utan att liksom på ett naturligt sätt. Så jag tyckte också det var spännande. Jag hade gärna fått lite mer av det här som han Proximus Caesar som, som var jättebra också, skurken här och så, lite mer karismatisk kanske än vad de andra har varit, lite, jag vet, han i tvåan Koba, där var också en jättebra skurk. Nej, men lite mer twistad version av Caesar hade jag gärna sett lite mer, alltså kanske lite av de här lärdomarna och så, fast bara liksom, du kan feltolka det, jag tänker. Jag hade gärna haft ännu mer det. Det dröjer ju ganska länge innan han kommer in det i också, filmen, alltså det är ju långt över en timme typ innan man ens kommer till det stället liksom. Så vi har den här minibossen, gorillan. Precis, hans liksom, hench, eller precis, hans general typ, som är his hench ape. Ja, precis. Så
Så att, ja, men de bygger upp hotet bra tycker jag, den här andra klanen och så. Och sen är det snyggt ändå referenser faktiskt till även alltså de 60-talsfilmerna lite visuellt och så här liksom, de andra människorna som har ju gått tillbaks nästan till grottmänniskor liksom mentalt och så. Och även musiken ibland som kickar in var också väldigt lik 60-talet och så här, och även vissa designmoment och så här, de här sådana fågelskrämmor upp och lite sånt, och det är också från 60-talet, så det tyckte jag var lite nice callbacks och så, för att de ska ju egentligen sammanlänkas. Precis, för den första då är det ju när Charlton Heston sticker på sin rymdresa, det händer ju den ju med James Franco, alltså de ser ju det på tv och grejer och så, så de ska ju ändå knyta an till det någonstans i framtiden. Precis. Och jag tycker bara en cool ingång eftersom du har ett automatiskt stort tidshopp redan i franchiset, så bara utnyttja det, det är ju bara häftigt. Ja, ja, nej, så att, gå och se den här på bio. Ja, men det tycker jag. Ja, men det tycker jag också. Full recommendation from me anyways. Ja, ja, men absolut. Som sagt, jag tycker inte det är riktigt lika stark som de andra, men ändå väldigt välgjord och fantastiska effekter och har ändå hjärta och hjärna bakom det också. Det är inte bara spektakel, utan det är också för att känna storyn och karaktärerna. Jag tycker definitivt detta, alltså den första, om detta är första i en ny trilogi, så tycker jag ju denna är bättre än den första. Alltså av den gamla trilogin så föredrar jag ändå denna före, före dem. Även om overall så tycker jag nog den andra filmen fortfarande är bäst. Ja, den är fantastiskt bra, verkligen. Den är fruktansvärt bra. Men ska vi prata lite spoilers som vi har då? Det kan vi göra. Det kan vi göra. Då säger vi spoilers. Vad har vi för spoilers? Har vi något spoiler i den? Massa spoilers. Vi har ju hela... Men jag tänkte på den här porten då de vill komma in och sånt. Ja, skurkarna vill ta sig in i någon lager, någon militär bar, så de får ju inte upp den här stora massiva dörren och sådär. Nej, jag tänkte så här, för jag försökte komma ihåg när jag tittade på den. Finns det inte en liknande sån i trean? Den här war då, när alltså Woody Harrelson har en sån typ bas. De är väl så här, militärbaser är väl hyfsat lika wherever you are, om det skulle vara samma bas. Det var lite det jag tror inte liksom. Det är inte klimatmässigt, för det är mycket snö och precis, och så där var typ så här vinter där han var. Det var typ på beachen. Men det var också typ 300 år innan. Klimatet kan ju liksom så här Ja, för någonting måste ha hänt, för jag menar, annars, jag tror inte du bygger en stor massiv dörr in till en bas där du samtidigt måste hålla vattnet borta som de gör med en stor damm och så. Det är lite dumt att bygga just där, kan jag känna. Nej, men jag tyckte det målet var lite vagt kanske på ett sätt. Alltså han skulle in och vi tänkte ja, men det är ju säkert massa vapen och grejer han vill åt där inne då, han andra Caesar, skurk Caesar. Men lite vagt sådär mål för skurken. Ja, för han visste ju inte heller vad det var riktigt. Liksom. Så att det var liksom bara så att det kan vara någonting där jag behöver liksom. Och du ägnar all din tid åt detta och du har alla de här som jobbar och slavar för dig för att ta dig in och du vet inte och samtidigt så är de inte så bra på att scouta heller, för då hade ju ventilation, de tog sig in sen via ventilationen, varför gjorde de inte det? Jag vet inte om det var någonting med att de här Eagle Clans var bättre klättrare kanske, för att så de kanske, snackar ju mycket om det, att de att jo, när de ska ta de här äggen, att de måste kunna klättra och sånt, och de andra verkar inte alls särskilt klättra. Vi får några riktigt spännande klättringssekvenser i den här, tyckte jag, som blir riktigt, riktigt välgjorda och så. Nej, men hela den, jag tyckte hela sekvensen inne i den här bunkern liksom, sen när vattnet kom in och sånt, tyckte jag var väldigt, väldigt bra. Ja, jag tycker det är insane hur bra de kan göra just med vatten och allt så här. Det är ändå datan med, och det ser så verkligt ut, alltså, så det är ju kusligt, och jag gillar och han är Noah lyckades passera den stora gorillan där, bara för att han var mindre, så han kunde slinga sig mellan rören lite där och så. Jag gillar det. Ja, jag tyckte det var ändå ganska brutalt också, alltså så här med örnarna, the eagles are coming. Yeah, liksom. The eagles are coming, Men but they fucked that ape up, alltså. Yeah. Liksom, det var ändå så här först, jag vet att jag hörde lite så här, det var inte jättemånga i publiken när vi såg den, men just när Noah då började sjunga så hörde jag typ så här bakom mig och bara någon bara, nej, pinsamt. Men jag tyckte det var sjukt coolt. Speciellt när örnarna väl kom och började anfalla honom, så var det mycket mer alltså, liksom, visceral än vad liksom, jag trodde att det skulle vara. Jag kanske inte önskat att den örnen var med lite mer i. Alltså just det här, för att de etablerade tidigt att, den örnen har någon lite så här beef mot Noah. Liksom. Yeah, yeah. Precis. Och sen att
Och sen har man liksom någon scen efteråt när de är ute. Men sen försvinner han. Basically, och sen är det där mot slutet. Jag hade, att det hade kunnat vara ett mer återkommande element. Hade varit bra. Ja. Mm. För det var ändå hans länk till hans pappa också. Liksom. Ja, det blev ju det. Han, han ser ju den här urnen som följer efter honom nu. Som att det är hans pappa som dör ju tidigt i filmen. När de andra aporna då stormar deras by och kidnappar massa folk. För de behöver arbetskraften och så. Ja, men det är där jag kände också att för jag gillar världsbygget i det. Det är inte det. Jag brydde mig inte så mycket. Men det är just där har du en väldigt urgency i början. Att shit, min klan har blivit kidnappad. Nu är den enda som kan ge sig ut och rädda dem. Och så här. Men samtidigt så har vi då långa sekvenser ibland när de chillar lite, han går och kollar i teleskop och grejer, alltså jag gillar det alltid, det är inte det, men det har du att du tappar lite farten i det när du har sådana grejer med, va? Men sen gillar jag faktiskt Freya Allen också mycket här, som hon är tjejen med här och så, och jag gillar den här dissen att hon skulle heta Nova, för Nova heter tjejen i 68-versionen också, och sen att, men det kan inte vara Nova såhär långt tidigare liksom, va? Men som nej, vi kallar alla tjejer på Nova, så okej, okay, då har vi det. Det var lite roligt sån diss mot den första från 60-talet, tyckte jag. Men jag tyckte hon spelade rätt bra. Jag gillar att hennes karaktär, att det blir liksom inte det här enkla, bara att människor och apor lär sig leva tillsammans, utan hon hade ju ett mission också. Ja, hon skulle in i den här basen och ha det här kretskortet så att hon skulle bara kommunicera med folk och så runt om i världen. Och att det var lite otydligt att hon inte riktigt litade på Noah heller. Hon var ju beredd, för jag älskade den shoten där när de träffas i slutet. I slutet tar en pistol. Hon står och man ser det, jackan blåser upp lite, att man ser att hon håller en pistol bakom ryggen. Det tycker jag var snyggt. Det finns liksom ingen förtroende där, för man måste just tänka att det har gått väldigt lång tid mellan det här, och de ser ju sig helt, människorna är ju helt i underläge då jämfört med aporna här, så det är tvärtom jämfört med de andra, och just därför blir det lite spännande att se vad de tar det framåt sen, för det kommer ju bygga upp, känns det som en större konflikt ju såklart och så, och vi måste ju hamna där vi har frihetsgudinnan på stranden. Ja, precis. Det är där vi måste hamna. Men då är det så frågan, har människorna redan också ut i rymden, eller kommer de komma till en punkt där de kan göra det igen och sen komma tillbaka, eftersom Charlton Heston, som jag tolkade, den enda personen som är ute i rymden just nu, men som jag tolkade som, så är de fortfarande ute på sin expedition, för det tar ju jättelång tid innan de kanske är tillbaka. Så jag minns inte om vi får det exakt tydligt. För att det kan bli problem, alltså ska du göra det så här, ska hänga ihop sammanhängen, så kan det också bli problem om du gör för mycket ändringar i storyn. Men har nu att detta leder upp till en större konflikt, så kan du kanske ändå hamna där. Men han är ju borta väldigt länge, Charlton Heston. Så att, jag tror säkert bara han. Så där hade vi William H. Macy i en liten roll också. Som Trevathan. Lite så här, en lite bortkastad roll. Gav inte så mycket. Nej. Men det gav ändå lite, alltså så här, för jag gillade scenen där May. Jo, precis. När hon basically fucking dödade honom. Det var ganska... Liksom. Ja. För det trodde jag inte de skulle göra på det. Och det gav... alltså väldigt mycket till hennes karaktär, alltså, the resolution liksom, och vad hon gör för att liksom lyckas med sitt uppdrag. Ja, och sånt. Precis. Och det var ganska rått också liksom, alltså väldigt kallt. Så det var, det tyckte jag var coolt. Och det är ändå hon som spränger den här dammen där, så att hon fladdrar ju allihopa egentligen, så alla skulle kunna dö i den där basen. Nu klarar sig en del, men det är, nej, det, jag gillar det, att det inte var den där klara hjältinnan liksom, utan hon har sitt mål också. Det var synd att vi förlorade Rock också jag trodde kanske han skulle komma tillbaka. Jag tänkte också det, för det kändes som att säga bra karaktär och han typ, kanske han kan ju fortfarande we did not see a body. Det är sant. Kan komma tillbaka i 2 år för att han var så pass bra. Jag typ bara så här, lite wasted och bara liksom så här, ta bort honom där liksom, bortspolad i en sorcerers bro. Ja, nej, han kan komma tillbaka. Del 2 handlar bara om Rocka. Rockas Revenge. Nej, men jag räknar nästan lite med det. Att, alltså, bara sättet tror det var filmat på. Just som ni säger, han bara flyter iväg den här floden på den här bron och så här. Och, men nej, jag tror det kanske han skulle komma på slutet och hjälpa till lite grann. Men icke. Icke. Nej. Men good times. Jag är taggad för fler apes.
filmer. Absolut. Ja, ja. Och det har faktiskt varit intressant för vår kanal också att titta på de gamla, alltså riktigt gamla. Det har faktiskt varit kul att gå igenom. Jag har bara sett första med hästen. Sen har inte jag sett någon av de andra. Nej. Gamla, så att det... Den andra är bra också. Det är ju en annan kille. Alltså. Ja, jag ser han kanske också ute i rymden nu när jag tänker på det just nu. Det är många sådana här. Det beror på hur många uppföljare de ska göra. På, så här, liksom. Men nej, den är intressant faktiskt. Mm. Se vad som händer. Vi får se vad som händer. Men jag har en bra start med denna tycker jag. Alltså nu som en ny. Så, för att köra igång en ny story och lite nya karaktärer. Och så att jag kommer absolut följa det här med glädje, känner jag. Det kommer bli en 4K-inskaffning på det. Ja, det kommer, ja, det kommer bli. Jag fick precis hem alla de gamla på 4K, så det ska bli nice. Yes. Right. Jag har Jens då frågar om jag har någonting mer att tillägga om Kingdom of the Planet of the Apes. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. All right, så vi har lyssnat på filmsnacket. Ja, det är Johan. Nu heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja! Tja!